Vi ska upp till Umeå där det heller faktiskt inte är särskilt lätt att vara kvinna, för att uttrycka det så. Det är 7 kvinnor de senaste 2 helgerna som har ofredats på ett eller annat sätt. Ja, sammanlagt 13 kvinnor i år då. Och det är, alltså polisen kan inte säga helt säkert just nu att det är en och samma gärningsman, men det är mycket som tyder på det, för att alla de här ofredandena äger rum vid samma tidpunkt, sent på kvällen, på samma område, vilket är universitetsområdet i Umeå. Jag tror vi ser en karta här alldeles strax var de här ofredandena har inträffat. Och tillvägagångssättet är oftast detsamma. Den här gärningsmannen kommer fram, ställer lite frågor till kvinnorna och sen så försöker han antasta dem på olika sätt, ta på dem, krama dem, pussa dem och så vidare. Och polisen är såklart jättemåna om att få in tips och anmälningar. Det är väldigt svårt att värdera. Jag minns den här Örebro, serievåldtäktsmannen i Örebro till exempel. Där började det ju med lätta klappar i baken, och det var rätt svårt att se de enormt grova våldtäkter som sen följde på det. Ja, han sa ju att han började redan när han var 13 år med att åka runt och klappa kvinnor på rumpan, och sen så slutade det, som vi ju alla vet, med väldigt grova och hemska våldtäkter. Jag frågade polisen om de är oroade över att det här uppe i Umeå nu ska eskalera, men de säger att det finns inget som tyder på det i nuläget, men det är klart att det här skapar ju otrygghet. Och jag pratade förut med en reporter uppe på Västerbottenskuriren. Vi kan ju höra vad hon har att säga. Absolut. Emma? Det polisen kan säga, det är väl att mannen, det är en ensam man som har kommit fram till en ensam kvinna. Och då har hon, alltså han har börjat prata med henne och sen försökt ta på henne och försökt krama eller pussa, eller även i vissa fall, vad jag har förstått, även försöka ta på hennes bröst. Och det är väl ungefär det som de vet i nuläget. De vill inte gå ut med något signalement så. Tack Emma. Kvinnor är utsatta, barn är utsatta. Linda, du har varit på en presskonferens idag som var allt annat än lustig, får man ju säga. Ja, det är sånt där som bara får det att verka i magen när man sitter och lyssnar på. Det kom ju ett åtal idag mot en chefsläkare på en vårdcentral i Sigtunaområdet i Stockholm. Han misstänks dels ha ofredat flera av sina kvinnliga patienter, men framför allt då det som åtalet mest bygger på, det är att han misstänks ha våldtagit 2 unga patienter, 2 pojkar, 6 och 8 år. Han misstänks ha våldtagit dem och filmat de här våldtäkterna. Själv så nekar han till brott. Han säger att det som syns på filmerna, det är vanliga läkarundersökningar. Men åklagaren har låtit läkare titta på de här filmerna, och de säger att det här är allt annat än en undersökning. Det här är våldtäkter. Har du åklagaren med oss? Det har jag. Vi kan ta och lyssna på det. Lyssnar vi på hur han argumenterar? Jag anser att bevisningen är övertygande. Vi har såväl muntlig som skriftlig och teknisk bevisning. Så vi anser att vi kan förvänta oss en fällande dom. Vad gäller de 2 små pojkarna så har ju de här övergreppen filmats. Kan du berätta om det? Ja, det har ju varit de här 2 pojkarna har ju besökt läkaren som patienter, och vid de besöken så har läkaren filmat när de begår sexuella övergrepp på dem. Och de här filmerna har återfunnits i material som har funnits på vårdcentralen. Misstänker ni att det kan finnas fler offer? Vi kan inte utesluta att det finns fler offer. Den här läkaren har ju tagit emot de här barnen och de andra kvinnorna som även har anmält som patienter. De har varit där i egenskap av att få vård. Hur allvarligt gör det brottet? Det gör absolut brottet allvarligare, och att straffvärdet blir betydligt högre eftersom barnen har varit helt hjälplösa och utsatta i den här situationen som han har försatt dem i. De har kommit till honom för att de ska få vård, inte för att bli utsatta för sexuella övergrepp. Hjälplösa, utsatta, och en chefsläkare har naturligtvis en enorm auktoritet i sådana här sammanhang. Hur uppdagades det här till sist, Linda? Ja, det var faktiskt så här att det finns även en kvinna som är medåtalad med läkaren vad gäller barnpornografibrott. Och de hade en relation. Han ska ha både skickat och visat henne de här filmerna där han begår övergreppen på barnen. Hon berättade i sin tur det här för en väninna,
Och den här väninnan rådigt nog anmälde det här. Och när man då började gå igenom hans journaler och man gjorde husrannsakan på hans kontor på vårdcentralen, det var då man hittade en stor mängd barnpornografiskt material och de här egeninspelade filmerna. Och på de här filmerna så hör man även, berättade åklagaren idag, läkaren fråga pojkarna om det var skönt och så vidare. Alltså det är fruktansvärt bara. Jag vet att du också idag talade med en barnutredare. Ja, för just det här med eller förhöra så pass unga barn, det är ju någonting som i alla fall jag var väldigt nyfiken på, hur det går till och så vidare. Hon heter Ulrika Hammarin och är barnutredare på polisen. Då lyssnar vi på henne. Ja, man ställer öppna frågor och låter se till att de känner sig trygga i förhörssituationen och följer även med barnen i sin historia. Och väntar ut och pratar om det de känner för så länge, och sen så får man sakta men säkert leda in dem på händelsen. Och när de känner sig trygga så brukar de berätta. I den här bevisningen så finns ju en teckning som ett av barnen har ritat som visar där barnet har ritat sig själv, läkaren och en filmkamera. Är just det här med att teckna och måla en viktig del i att få barn att berätta? Generellt så använder vi inte att de tecknar och sånt. Men ibland när just den här pojken blev betydligt lugnare när han fick sitta och rita och förklara samtidigt som han tecknade under förhöret. Så att, som jag sa tidigare, att vi försöker liksom följa med barnet och göra det som passar just det här barnet i den situationen. Kan man lita på det barn berättar? Ja, generellt. Men man får ju alltid se det som att barn är ju även lättpåverkade när det gäller minne och falska minnen och sånt. Men generellt så måste vi tro på vad barnen berättar. Som i det här fallet så handlar det ju om grova våldtäkter av barn. Barn som är så pass små att de kanske inte vet så mycket om det här med sex och så vidare. Är det svårare då att få barn att berätta? Ja, absolut är det ju det. Det är inte alltid att de är medvetna om att de är utsatta för brott och så. Men just i det här fallet så tror jag faktiskt att de här barnen har varit medvetna om att det som har hänt har varit fel. Det kan ju hända att det finns många föräldrar där ute nu som undrar om deras barn också har blivit antastade av den här läkaren. Finns det något tips och råd du kan ge hur man frågar ett barn om såna här saker? Jag tror att man ska prata med sina barn som man gör alltid. Och är man orolig, om man har ett barn som har varit ensam med den här läkaren, så tycker jag absolut att man ska fråga och be dem berätta om vad som hände under tiden under det här läkarbesöket. Vi ska röra oss från Sigtuna kommun in mot Stockholm City och länskommunikationscentralen här.